Guys, innan vi börjar det här testet i den här videon, ja, ska jag visa vad jag har för tröja idag. Idag har jag min radiotröja, det var länge sedan ni såg den. Den är gammal, den är 4 år den här tröjan nu. Mm, fantastiskt. Vi ska testa en Red Bull. The Tropical Edition, tropisk smak. Alltså typ tropiska frukter, den är fin burken, den är ju mycket finare än originella Red Bull. Jag tycker den här, det kommer lite snabbt före. Det ger en väldigt fin gul färg. Jag gillar designen, den är snygg. Det är inte snyggast, den slår inte. Jag tycker fortfarande Nocco har snygga designer. Ja, men nu kör vi ett tropiskt test på Red Bull. Härligt ljud, härligt. Nu kör vi. Och nu har jag precis lagt upp videon om det här med att jag hade kommit att känna som energidryck. Nu den 27 juli. Jag spelar in den här 27 juli. Men den kommer upp nu någon gång i september. Ja, nu kör vi. Mm. Det luktar troligtvis, jag har aldrig druckit den. Det luktade mer på början och det luktar troligtvis, men då kör vi. Åh, hej. Ja, Red Bull har en väldigt speciell smak. Ja, helt okej. Den är lite godare än vanliga Red Bull. Jag tycker fortfarande Red Bull vattenmelon är godast. Men den här var inte dum. Det var den inte. Jag verkar ha någonting på näsan. Det känns som en finne. Ja, den är god. En 3,8. Ja, lika god som Nocco Cola. Fast den är fortfarande lite godare än. Jag tycker fortfarande den är godare än Nocco Cola, men de får lika högt nästan. Ja. Ja, men då för att tacka för er som har tittat på detta energidryckstestet, säger jag gilla, kommentera, prenumerera, så ring klockan och dela. Så missar ni alla nästa video. Ses nästa klipp. Ha det bra. Hej då.